Visste du att det är maten som gör att vi åldras? Du vet, den sätter igång en massa processer med syror och gifter för att bryta ner den. Samtidigt som en massa celler förstörs. Konst är sånt man gör med händerna. Som vi inte åt skulle inte vi bara, i princip kunna leva kan göra annat med händerna också. Helst. Dålig konst. Ja, om inte svalt ihjäl innan förstås. Läs boken Vad är konst? Du kommer inte att ångra dig. Det kan väl inte du veta?